Och kom igen nu. Ja, då. 15. 10. 5. 4. 3. 2. 1. Kör. 80. 6 höger. 80. Litet krön. 50. 4 höger plus. Halvlång nyper. 80. Svag höger minus. Lång över krön. 100. Förbi vägskäl. Krön 50. Pass upp sen. 3 vänster minus. 60. Krön till 4 vänster plus. Nyper minus. 60. 5 vänster minus. 80. 4 höger. Lucka över krön. Öppnar och nyper minus. Pass upp här nu. 60. Kort 4 höger plus. Till 3 vänster. Öppnar. 80. 4 vänster plus. 50. 4 höger minus. Öppnar halvlång. Eller extra lång. 80. Litet krön. 4 vänster minus. Nyper. Smalt. Till 3 höger plus. 80. Och 1 höger i vägskäl. Kinks 80. 4 höger plus, öppnar över krön. 60, sen 3 höger plus. Till 4 vänster, 100. Höger till 5 vänster, lång nyper något över litet krön. 150. Kort 5 höger, 60. Kort 5 vänster minus, 50. Litet krön i 4 höger plus, 50. 3 vänster plus, 50. 5 höger minus, 40. Krön 5 höger minus till krön, 100. 5 höger minus, halvlång, pass upp, nyper, 4 minus, lucka, 100. 6 höger över litet krön, 80. 4 vänster förbi vägskäl. Öppnar halvlång, pass upp, nyper 2 plus, 30. 3 höger minus, 80. 5 vänster minus förbi lada. Till krön i 5 höger minus, smalt. 44 vänster plus, 60. Litet krön. 4 höger öppnar till krön. 5 vänster minus till 4 höger minus. Håll in över krön. 60. 5 vänster 100. Pass upp kort 3 vänster. Omgående trång hårnål höger i vägskäl. Trångt. 80. 2 vänster i vägskäl smalt. 120. Förbi hus, 5 höger minus, smalt över krön, 80. 6 vänster, pass upp, 42 höger minus, 50. 3 vänster plus, till 4 höger, ner över krön, 32 vänster plus, 30. Sen 2 höger, till 2 vänster minus, öppnar, 80. 4 vänster plus över litet krön, 50, kort 3 höger plus, pass upp 30, kort hårnål höger i vägskäl, kommer fort, 200. Höger? Ja. Sex höger, 300. 3 höger plus, 250. 63 vänster, 80. 180. Och krön 180. 4 vänster, lucka smalt, 180.
litet krön till 5 höger minus 100. Och mål 250. Där är vi, mål 59.